13 uppgift 13. Pontus förenklar följande uttrycket till 2x minus 6. Vi har A, B, C och D där. Visa de rätta förenklingarna och förklara vilka fel Pontus har gjort. Ska vi titta på A då? Då har vi 2 multiplicerar med x minus 6. Om vi multiplicerar in så får vi 2x minus 12. Vad är fel då? Jo, hon gjorde inte med det. Hon bara multiplicerar 2 med x, inte med 2 och negativ 6. Det är därför det bara är 6. Okej, det var felet. B, då har vi x är där med x utrymme med 6. Det är positivt före, så vi kan bara bli av med den. Så har vi 2x minus 6. Men det är väl rätt. Den B är rätt. Okej, det är okej. Vi tittar på C. Har vi x multiplicerar med x upphöjt med 6. X multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Så 3 med 6. Alltså i kapitel 1 så hoppas att ni kommer ihåg att man, när man multiplicerar ett tal med samma bas så adderar man exponenterna. Så vi har exponent som är 1, man brukar inte skriva det. Då har man 1 plus 1 är lika med 2. Det är den som är problemet. Man adderar inte x och x när man multiplicerar. Det är bara exponenterna som vi adderar. D är 3x subtraherar med 6 minus minus x, inte minus 2. Så, och då har vi 3x. Har vi negativ före, så vi måste multiplicera in den. Så negativ multiplicerar med positiv 6 blir det negativ 6. Så negativ och negativ blir det positiv. Så har vi x där. Så har vi 4x minus 6. Vad gjorde han för fel? Jo, jag tror han gjorde att det är negativ och negativ. Han glömde negativ och negativ, så han har skrivit negativ där. Minus x istället. Jag tror det var den som är fel. Men kom ihåg att tecken är jätteviktigt, särskilt negativtecken. Det är många som har problem med den. Så slarva inte med den.